Välkomna hit till Göta bibliotekens dag om bibliotekens demokratiska uppdrag. Jag heter Helena Agnemar och arbetar på Regionbibliotek i Östergötland. Hoppas att alla fått fika. Annars finns det kanske någon lite kaffe kvar där ute sen. Det är jätteroligt att se så många av personalen i Göta biblioteken sitta här samlade allihopa på ett ställe. Senaste gången när vi gjorde det så... Det har vi gjort två gånger förut. Den ena gången var 2011. Då träffades vi när Göta biblioteken skulle bildas. Hade en kick-off. Den andra gången var i den här stora biblioteksutbildningssatsningen för personalen besök. Då vi hade ett open space här på konsert och kongress. Så. Vi är cirka 130 personer som sitter här. Från alla kommuner och Tranås. Och så... Ja. Så är det. Jag vet inte vad vi ska kalla det liksom som samlat. Göta biblioteken är det i alla fall. Så förutom det här med demokratin då, som vi ska prata om hela dagen idag, så ska ni passa på att träffa era kollegor och prata under fikan och lunchen. För det har ni tid till och det är ett jättebra tillfälle. Den här dagen kommer att filmas här. Och anledningen till det är att vi kommer använda det som utbildningsmaterial. För de som inte har varit här förstås, men även för er. För att vi ska ju fortsätta det här arbetet med demokratiska uppdraget även efter den här dagen. Det är därför det är så ljust här och vi kommer inte att dra ner något ljus. Och jag tror att ni kommer att se ganska bra i alla fall på skärmen här. Om ni tittar på schemat så ser ni att lunchen är klockan 12.15. Och den sker i backstage som är när man kommer ut här. Och går ner för trapporna till höger. Men det finns personal där nere som ni kan fråga om ni inte hittar. I en sån här så pass stor församling som ni är så kan det vara svårt ibland att göra sin röst hörd och våga fråga saker. Så att vi har gjort så här att de som inte vill det men ändå har frågor, alltså inte vill muntligen säga något, så har vi telefonnummer där, ett mobilnummer som ni kan messa helt enkelt era frågor efter varje föreläsning. Och sen kommer Birgitta som ska visa snart här att läsa upp de frågorna. Sen ska jag säga en viktig sak också, det är att nödutgångarna är där och ni delar er i hälften. Ni går däråt och ni går däråt, om det skulle behövas. Det hoppas vi att det inte sker. Det här är ju starten på ett långsiktigt utvecklingsarbete som handlar om grunden för bibliotekens uppdrag och verksamhet. För ungefär ett år sedan så beslutade bibliotekscheferna i Göta att vi skulle att vi borde prioritera den här frågan om demokratin. Det har ju kommit en ny bibliotekslag och frågan diskuterades mer och mer ute på biblioteken. Så därför så bildades en arbetsgrupp som skulle jobba med planering och se till att det här skulle ske då, ute på Göta biblioteken. Och det, nu får ni resa på er. Marie Säv, som är chef för närbiblioteken i Linköping. Det är Birgitta Hellman Magnusson som är bibliotekschef i Motala. Där är du, ja. Och Birgitta Järpe som är bibliotekschef i Norrköping. Och sen är det jag då. Utgångspunkten för det här arbetet är ju ändamålsparagrafen i bibliotekslagen. Och nu ska jag läsa den. Och ni har ju säkert hört den flera gånger, men ändå. Biblioteken i det allmänna biblioteksväsendet ska verka för det demokratiska samhällets utveckling genom att bidra till kunskapsförmedling och fri åsiktsbildning och ska främja litteraturens ställning och intresse för bildning, upplysning, utbildning och forskning samt kulturell verksamhet i övrigt. Biblioteksverksamhet ska finnas tillgänglig för alla. Vilket fantastiskt uppdrag! Vilket stort ansvar. Och hur ska vi tolka den här lagen? Det ger ju inte direkt några anvisningar om hur vi ska agera i vardagen.
Den här dagen kommer att handla om att synliggöra de här frågorna och också olika sätt att tänka och förhålla sig och agera. Sen är det ju meningen att ni ska fortsätta själva ute på biblioteken och fortsätta samtalet, fortsätta utforskningen om vad det här egentligen betyder. Och sen kommer vi att återkomma och ja, ha en liten plan för hur det här jobbet ska göras då. Men det bygger mycket på er själva faktiskt. Vi kommer att göra en sån här återsamling igen. Och då kommer jag inte ihåg vad vi sa i tid. Men nej, vi har inte sagt. Innan vi drar igång med första föreläsningen så ska vi göra en sak tillsammans. Eller ni ska göra en sak. Och jag ska citera en krönikör som skrev i de östgötska tidningarna här om veckan. På biblioteken talar man tyst. Anledningen är att bibliotekens primära uppgift är att erbjuda människor läsning. Det är svårt att koncentrera sig och läsa när människor skriker omkring en. Punkt. Det här är den första delen i en vett- och etikettbok som kallas Håll truten på bibliotek. Nu ska vi göra så här. Att ni vänder er till er närmsta granne och sen så diskuterar ni den här saken i 2 minuter. Och jag ska läsa det igen bara så att ni kommer ihåg vad det är ni ska diskutera. På biblioteken talar man tyst. Anledningen är att bibliotekens primära uppgift är att erbjuda människor läsning. Det är svårt att koncentrera sig och läsa när människor skriker omkring en. Punkt. Det här är den första delen i en vett- och etikettbok som kallas Håll truten på bibliotek. Och ni börjar nu. Jaha, då har det gått 2 minuter. Det var väldigt vad ni kom igång och diskuterade med en gång. Det låter förhoppningsfullt för framtiden. Nu ska jag lämna över till dagens moderator som är Kerstin Olsson som är chef på regionbiblioteket här i Östergötland. Ja, hörs jag? Ja, bra. Ja, hjärtligt välkomna hit allesammans. Och då är samtalet igång, det hörde vi, högt och ljudligt. Och det är så det ska låta på bibliotek. Håll inte truten på bibliotek, utan prata och prata med varandra. Vi kommer att få 4 inspirerande samtal som har varit med om lite olika saker som de ska förmedla om just det här området kring demokrati, kring normkritik, kring tryckfrihet och tyckfrihet och vad som kan hända i det offentliga rummet. Först ut är Niklas Lindberg. Just nu är han bibliotekschef i Västerås sedan augusti 2016. Han är ledamot för Svenska UNESCO-rådet. Han är tidigare generalsekreterare för Svensk biblioteksförening. Under den tiden, Niklas, så såg det till att det hände lite saker. Bland annat så kom det ut en bok som heter Vi arbetar i medborgarens tjänst. Som handlar väldigt mycket om hur tar vi vara på det här demokratiuppdraget. Hur påverkar det till exempel hur vi köper böcker eller inte. Vilka medier får finnas på våra bibliotek. Idkar vi självcensur eller hur förhåller vi oss till det. Pratar vi om det på hemmaplan. Det kom också ut en skrift som heter För det demokratiska samhällets utveckling som är en kommentar till bibliotekslagen som berättar om tankarna bakom varför kom det här just nu. Och mycket annat. Såg också till att de här olika biblioteksmanifesten har blivit översatta till svenska. Välkommen fram Niklas, du ska prata om bibliotekets demokratiska uppdrag.